Hej allesammans, det är Johan och välkomna till min nya serie. Denna serien handlar om Teknikpack som vi för tillfället är i. Och spelar. Det här är en värld jag precis har skapat. Jag har försökt börja lite till att börja med. Eller jag har försökt börja lite så här. Så att ni skulle slippa se det. Men tänkte det var lika bra att sätta igång. Att spela in. Så teknik är modpack. Ni kan ha sett våra techit videos. Det är typ så fast med lite fler mods. Så det kommer bara bli roligare. Jag har redan fått slåss mot en krokodil, vilket var fruktansvärt skrämmande. Jag fick en sån här krokodilhudgrej. Det var... Jag vet inte om man ska kalla det kul egentligen. Ja, gud, det här är någonting som simmar. Vad är du? Du är en delfin. Wow! Wow. Wow. Hej, det där var inte schysst, eller? I alla fall. Så ja, det här kommer vara... Åh gud, är vi på hard? Nej, vi är på normal. Jag längtar, vi har death points. Så det borde vara lätt så lugnt. Får bara gå bort. Från kaxorna. Där borta är en vulkan. Där jag tänkt. Där vill jag bo. Au, vad är det för skada? Okej, vi får ställa oss här och dö. Vänta. Vänta. Jag vill bara se så att death point är enabled. Hur? Och ja, men kom igen. Måste man göra allt här själv? Lol. Kom igen. Där satt den. Så jag kommer köra det här parallellt med min hardcore. Let's play, men det här är mycket roligare tycker jag just nu, så därför kommer det nog bli mer av det här och mindre hardcore, men jag inte riktigt vet vad jag ska göra i hardcore. Ja, om ni vill veta hur man installerar detta mod så kan ni bara kolla på bonuseken, för man gör precis som man gör med techit. Bara det att väljer teknik istället. Okej, vi har oss vi har våra saker. Kan vi ta bort den här? Remove death pointen så att det blir... Oh, nej, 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 nej. Nu ska vi vara vänner. Nej, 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 nej. Varför kan vi inte vara vänner allihopa? Spring, spring, spring. Kom igen, spring ifrån dem. Åh, varför spindlar så snabba? Okej. Nå, nej. Det var värst. Det här skulle vara otyg. Oh, Jesus! Wow! Vad i hela fridens namn? Och det finns så hubba bubba. Vänta, jag tror jag måste... Stå på bright. Åh, snälla, följ inte efter mig. Snälla, följ inte efter mig. Åh! Skit. Nej. Följ inte efter mig, snälla. Uh.
Kom igjen. Okej, vi behöver... Jag tänkte vi kunde ha ingång där, men vi måste sätta igång här. Den kan vi inte göra tools av. Kan vi ha tools av basalt? Jag har ingen aning faktiskt. Kan man? Vi får se. Nej, det kan man inte. Det var ju synd. Då måste vi Oleg. Spike of death. Så där är ändå rätt säkert. Så dit borde vi kunna återvända rätt enkelt. Här skulle vi nog kunna sätta igång en liten farm. Och sen får vi... Wow, vad är det där? Jag plockar några lily pads medan sen du är här. Jag menar... Ja. Så... Och... Så... Gräver vi ner här. Så vi kan hitta något... någonting man kan göra verktyg av. Varför hugger jag med min sån? Det var ju dumt. Men hur mycket vi kommer behöva egentligen? Dirt. Okej. Och fixa det. Och sen gör vi en sån här grej och börjar odla. Så att vi kanske någon dag ska kunna skörda det. För jag har inga ben eller någonting. Och sen så... Slänger vi bort den där. Och gör... red igen. Så... Vi kan plantera flax också. Vi kan plantera flax också. Jag vet inte vad flax gör. Nej, det kan vi inte. Stampa. Okej. Så vi borde nog. Vad skum himlen blev. Wow. Jag tror jag behöver mer sten för det här. Och så gör vi en sån här. Och börjar smälta. Nej, man kan inte. Skummet. Sen vad jag tänkte var att om vi gör så här någonting. Vi gör lite såna här plankor och såna
Och så kan vi fortsätta smälta med det. Och så tar vi dem med oss. Och så gör vi så här. Och behöver lite mer pinnar. Jag kanske ska behålla en del. Så gör vi en sån. Okej. Och så. Och sen så lägger vi. Så. Och så. Och så får vi göra det ytåt. Tills vi når. Rätt bort. Då skulle vi kunna ha en liten station här. Planera på. Och sen så. Måste vi bara göra en ingång här. Vilket kommer bli det jobbiga. I och med att den här är. Mitt i ett. Wow. Stick iväg, manet. Kommer det något? Wow. Det är inte schysst alltså. Stick och brinn. Okej. Ja, det kan jag kunna ha det någonstans. Wow. Så, och sen så sätter vi den andra raden. Så. Vi får inte land igen. Wow. De där är så mycket mer fientliga ut. Det där är en haj. Nej. Varför finns så många onda saker i det här modet? Finns pirajer och så. Stick iväg. Kom inte mer. Stick. Hur många slag tar? Vad droppar en hajtand. Var satt jag den? Nej. Alltså. Satans hajar och. Saker. Alltså jag vågar inte gå nära dem. Respektera naturen och dess krafter. I win, you lose. Good day, sir. Jag gillar inte när du gör sådär. Det känns som att du kan äta mig ändå. Så stick. Bara stick. Och kom aldrig tillbaks. Nu är det inte så kul längre va? Nej. Vad tänker du göra va? Spicy. Okej. Okay. Jag tror det här verkar växa. Så vi måste hitta någon alternativ för. Källa mat. Vad är det där för. Jag tror vi tar och håller oss på landet lite tag till.